Vi har ju startat sådana här tävlingar nu, så jag ska försöka vinna de andra genom att laga bacon i lindad fläskfilé med hasselbackspatis och en svampsås till det då. Så vi ser hur det går. Ja, jag gör någon form av kräm i fläskfilén som jag ska ha. Så jag får lite mer smak, lite krydda. Ja, den innehåller smör, skånsk senap då såklart, eftersom jag är från Skåne. Lite mer smak. Och sen är det då färsk persilja. Det skulle ändå vara torkad för det är lite mer smak i det, men nu får det bli färsk för hittan på det här ikat, så ja, det får bli som det blir. Och sen ska det då vara vitlök i. Det ska jag lägga i mitten av fläskfilén innan jag då lindar in den och lägger in den i ugnen. Så det får ja, sugas in lite i fläskfilén, hoppas det blir lite godare. Jag tog väl någonting som var, alltså försökte vara lite nyttigare men samtidigt så här som alla gillar. Man vet ju liksom, gamers är ju kräsna, så är det ju. Äter mest pizza och kebab och sånt där, då blir det så att man får göra något lite bättre. Annars så gillar man inte den. Fyller fläskfilén med den här krämen. Så sen ska jag då linda in fläskfilén med bacon efter detta. Jag lindar in min fläskfilé i bacon. Det är väl det jag gör helt enkelt. Och, ja, de säger fett fyller smaken, så jag hoppas att det blir godare med detta. Nu är det ju så här att vi har gammeldags ugnar på bokkanten, så vi får göra så här att vi gör klart fläskfilén först som den funkar att värma igen. Så den får bli klar först. Så tar vi ut det och sätter då lock på så håller värme. Sen sätter vi in hasselbackspatisen i ugnen så får det vara inne i 20 minuter. Och sen in med fläskfilén då igen då, så den blir varm. Och sen så under den tiden så gör jag då såsen, tänkte jag. Så allting blir tajmat och klart förhoppningsvis. Ja, de har krympt lite. Det är vad som hänt. Nej, men de är färdiga, fläskfilén. Det ska nu läggas över på ett fat så de får kylas av lite. Så ska vi få in hasselbackspatisen sen. Och sen så ska dessa in igen ett litet tag för att värmas upp så de är färdiga att äta. Ja, jag ska smöra in lite och sen så ska jag ha på lite ströbröd också. Ja, nu var jag ganska smart här så jag valde ganska små potatisar. Så förhoppningsvis 30 minuter om man är jäkligt positiv, men 35-40 får vi väl räkna med, tror jag. Sköld i det här hålet. Det sprids, jag är typ lika bra som allihop också. Ja. Okej! Okay. Alltså i själva salladen så blir det bara sallad och gurka och paprika, alltså dressing är det. Och sen så blir det utanpå, sen som jag lägger i efter, blir fetaost och tomat. Och det enda jag hoppas på är att det är så smakar gott. Men det tar ju så jävla lång tid. Det är ju lite så här att innan vi började med matlagning så sa jag så här att vi skulle inte ha pasta i maten helst. För jag är inte världens största fan av det. Och de gjorde ändå med pasta. Och då var det helt enkelt att min bedömning vart som den vart. Att det var lite lägre än vad det kanske annars skulle varit. Om det hade varit med ris eller någonting. Men jag brukar tycka att gör man någonting med fläskfilé och hasselbackspatis så brukar det vara många som gillar det. Och det brukar jag gå hem hos ganska många. Alltså borde man få ganska bra betyg. Förhoppningsvis inte under 7 i alla fall. Hoppas jag. 7 totalt eller 7 per? Nej, men per person då. Så det är en bussladda. Jag tyckte Gux gjorde riktigt bra, men det vore konstigt om det inte varit bra eftersom jag höll på ungefär 3 timmar. Så mitt betyg blir en stark 8. Det blev gott. Potatisen var god, men blev lite kall. Skyllde på ugnen, men ja,
Man hade planerat det bra. Vad ska vi mer säga? Poängen. Jag ville dra ner poängen lite grann för att det var bränd potatis som jag fick, men... Och det tog ju trots allt 4 timmar att laga också. Ja, men... vad ger du för poäng då? Ger du på en hand eller på två? Om du tar upp en hand, ta upp en hand du. Jag tar upp en hand. Och så... Och så får du lägga till lite. En sexa blir det. Rasmus mat var riktigt god faktiskt. Tyvärr så var den lite kall när han serverade den, annars var det riktigt gott. Sen vet jag inte riktigt, jag tyckte det var lite fusk. Han hade nog lite mer budget än mig och Emil när vi hade väl lagade våra mat. Han hade nog kanske 500 spänn mer än något. Tja, vad ska man säga mer. Det var riktigt gott. Han får faktiskt en 7. Nu ska jag gå och bajsa.